Men tja! Idag ska vi åka MC. Häng med! Jävlar, en jävla bobblig arm det där. Det är bara 13 grader ute här. Men det är varmt i solen. Jag ska sätta på mig jacka snart faktiskt. Jag tänkte bara att det skulle vara jävligt coolt att åka i t-shirt nu när det är 13 grader varmt. Det är första gången jag filmar och pratar också, så vi ska få se hur det blir. Jag ska åka en trip på Slingerbulten. Just nu ser vi Sorunda. Vi ska åka via Grödby. Jag slår av chokern också. Tycker faktiskt att det är så farligt att åka i t-shirt nu bara. Ljudet som jag spelar in nu är väldigt blåsigt. Vi har ju köpt ett nytt vindskydd till min GoPro, så vi får se om man hör mer motorljud eller så. Du blinkar in här. Jag har ju inte vant mig vid de här blinkersen. Jag måste stänga av dem varje gång jag svänger. Så var det inte på min förra hoj. Jag har ju inte haft den här hojen mer än ett år. Nu åker vi. Nummer två hoj, jag måste hälsa. Man vågar inte köra om här för att folk kör ju väldigt snabbt här, så man får tänka till lite extra när man ska köra om.